Jag har legat inne i lumpen i 4 månader och 2 veckor nu, tror jag. Stadsskyttekompani, Livgardet. Livgardet är ett modernt förband. I och för sig så har Livgardet funnits med i snart 500 år, men Livgardet passar mycket väl in i det framtida försvaret. Livgardet kan bäst beskrivas som ett system av system. Det vill säga, vi kombinerar effekten av våra insatsförband med de skolor och funktionscentra som finns vid Livgardet. Till exempel de militärpolisenheter som sätter in personskydd nu i Afghanistan. Det är chefen och stabschefen som åker med idag. Vi tar höger vid 32 och sen till höger 32. Ja, i huvudsak så är vår uppgift att skydda chefen för PRT. Och ja, det görs i PRT genom att vi förflyttar honom med fordonen och på de platserna där det behövs personskydd. Parkerad bil vänster sida. Effekten av att vara väldigt duktig på internationell tjänst, det smittar av sig på våra insatsförband. Likaväl som när insatsförbanden kommer hem med sina officerare, så kan de gå in och vara lärare på Swedint eller på internationella utbildningsenheten. Vad är Swedint? Det här är Swedint, för de här 117 nollarna, de symboliserar alla de länder som så här långt har deltagit i kurs- och utbildningsverksamhet på vårt försvarsmaktsgemensamma träningscenter. Mina planer efter lumpen är först ansöka utlandstjänst och sedan efter det då se hur det känns. Kanske fortsätta inom officersyrket då, söka vidare till Försvarshögskolan. Vi ska hämta ut ammunition nu, då behöver vi bara 6 man. Livgardet har en ganska omfattande värnpliktsutbildning. Vi är ett av de förband i Sverige som utbildar flest värnpliktiga. Vi utbildar till, man kan säga, 3 olika huvudtyper av förband. Vi utbildar till lätta mekaniserade bataljoner, vi utbildar till militärpoliskompanier och vi utbildar till säkerhetsbataljonen. Vi utbildar också i ett antal olika rytmer och det gör vi kanske framförallt för att kunna täcka upp alla de värnpliktiga som ingår i den statsceremoniella verksamheten, det vill säga den brydna högvakten till exempel. Alltså, Livgardet har en mycket, mycket stark relation med den här verksamheten. Jag har hållit på Livgardet sedan 1521 med att vara vakt åt kungen. Och det också går djupt i traditionen på regementet och i personalen, så att det är någonting som folk är väldigt stolta över. Ja, ceremonierna har förändrats under åren, inte speciellt mycket. Jag har en bild uppe på mitt kontor från 1913 och det är samma fanmarsch och samma uppställning, så det är ingen skillnad. Utrustningen förändras, med det behöver jag kanske andra rörelser och så. Men grunden är ungefär densamma ändå sedan flera hundra år tillbaka. Det kanske viktigaste då när man tittar på ett modernt förband är att man måste tillåta mångfalden. Alltså, vi har ju nedärvda traditioner sedan 500 år. Vi har livdragoner, vi har sveagardister som har slagits på Europas slagfält. Det måste finnas en tillåtelse att få vara stolt över det. Jag är väldigt stolt över att jag kan kalla mig båda dera. Ja, markering. Ja, det som är viktigt i de här lägena, naturligtvis vill vi ha säkrat när vi kommer in hit så att vi fritt kan spåra och söka i de områden som vi behöver. Hitta i det är ju synligt för allas ögon. Operation Stockholm, som är en övning för Gardets bataljon, där de genomför olika stationer i Stockholm. Ja, det är olika stationer, så att vi har ju haft simmoment i din bebyggelse. De har fått framryckning längs gata. Vi har marschat ganska långt. Fått ganska lite mat.
Så att det är ett soldatprov också inbäddat i den här övningen. 5-15! Det är bra! Att se om framtiden är alltid svårt. Just nu känns det som att Livgardet har en bra grundkonstruktion. Mixen mellan insatsförband och utbildning av dem och skolor fungerar bra. Det ger oss då kapabla att ta emot andra utmaningar. En av de viktigaste delarna vi har nu att fortsätta utveckla det är att ta emot det här med att utbilda grundutbilda värnplikten väldigt nära insatsförbandens insättning i utlandstjänst. Och där ligger vi långt fram och vi kan ta med oss de erfarenheterna och bygga vidare på. Det händer ju saker hela tiden så här, som man berättar hemma och så, och de liksom, ah, så här, en vanlig dag på jobbet säger man. Så det händer massa kul.